Hallå. Var ett tag sen senaste vidbloggen. Eller sen ni såg mig i helhet överhuvudtaget. Men tänk dags att baka lite. Och tänker baka det som jag åt upp i jul hos mina svärföräldrar. Det är världens godaste knäckebröd. Då börjar vi med majsmjölet. Som det ska vara 2 deciliter av. Och sedan tar vi sesamfrön. En deciliter. Receptet hittar ni på bloggen. Så har ni mått där. Solrosfrön. En deciliter. Jag gillar att det är mycket frö, för jag gillar, det är gott med frön och nyttigt. Bra för magen och så också. Så perfekt. Då ska vi krossa linfrön. Och då behövs en halv deciliter. Och det går att krossa med mortel. Men jag kommer krossa i min lilla minihackare. Det är en halv deciliter. Och det är för att få fram oljorna. Och alla härliga grejer som finns i. Jag tror att mortel är bättre för att... En mortel är bättre för att... Det här händer inte så mycket egentligen. Men jag får nöja mig så. Där har vi i den. Slut! Sådär! Då ska vi röra om det här lite. The spatula! Rör vi om. Då ska vi se, 2 deciliter varmt vatten. En. Och 2. Och sen avslutar vi med olja. Och jag köper rapsolja. För jag tycker att den har en bra neutral smak. Men det går med vilken olja som helst. En halv deciliter. Ska röra om tills det blir någon härligt bra deg helt enkelt. Det här är ett sånt här bröd som man kan börja äta och sen aldrig sluta äta helt enkelt tills det är slut. Som jag gjorde på julafton. Då åt jag det här tills det tog slut. Låt alla andra som också vill ha. Skyller på magen helt enkelt. Skyller på att bebisen var hungrig. Så, då ser det ut så här. Nu ska jag plocka fram en plåt. Här har vi en plåt med bakplåtspapper. Där. Då ska vi helt enkelt kavla ut den här. Eller trycka ut den. Eller vad man nu kallar det. Där. Varmt och skönt för hemma en sån kall dag. Jag försöker få den relativt tunn. Ni kan ju använda en kavel. Men de som känner mig vet att jag gillar att kladda med händerna. Baka in lite kärlek i brödet. Platt och klart. Sista touchen innan du åker in i ugnen. Nu ska man helst ha flingsalt på. Såklart hade jag inte det hemma. Utan jag kör helt enkelt på havssalt. Och där får man strö på lite efter behag. Det jag gillar är att det ger en härlig sälta till. Jag skulle mycket vara stolt över mig om jag använde sälta här. Lite till. Locket på. Då ska vi in i ugnen. Vi har satt ugnen på 150 grader. Och det ska stå i mitten på ugnen. Och det ska stå i 50 minuter. Och när det har stått i 50 minuter, då stänger man av ugnen. Och sen så får det stå en timme. Så att det stelnar till sig. Och härdar helt enkelt.